inte att ge dem till. Mina blommor var tänkta för Kristi grav, men han fanns ej där och hans grav är tom. Halleluja, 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 halleluja. Dina läppar är fyllda av sånger, säg var kommer glädjen sång ifrån? Jesus uppstånden är du ibland oss, du som lever lider på jorden nu. Våra ögon är till för att se dig, forma våra händer till tjänst och bön.